Men välkomna till Nivåpå-kanalen. Och i dagens video ska vi då ta och hypa upp inför den här fantastiska 50-timmars streamen. Och det ska vi göra genom att kolla på alla de gamla 50-timmars stream highlighten som jag lagt upp på YouTube. Och ni som har koll, ni vet att det här är det jag gör en gång per år. Och det är när nya FIFA släpps, då alla kan köpa spelet. Och sen första helgen då det släpps. Så det blir alltså 1 oktober det här året när FIFA 22 släpps. Man kan redan få tillgång på det med EA Access. På 10 timmar kan man få spela det. Och det är veckan innan. Och sen redan på måndag om man har förhandsboken får man tag på FIFA 22. Men att gå fysiskt och köpa spelet i butiken så är det den 1 oktober man kan göra det, och det är också då vi kommer börja streamen den fredag 1 oktober 18.00 med massa gäster. 154 kommer, och sen Osardo HD, han kommer dyka upp igen som en fin kille. Så är ni taggade på det, lämna en like såklart, och sen får ni gärna ta och kolla på den hela den videon. Den kommer förmodligen bli väldigt, väldigt lång. Jag tänker att vi kommer kolla på allt detta, så kommer jag säkert kommentera under tidens gång vad som händer och förklara lite sånt där också. Så ja, vi går hela vägen tillbaks till 2015. Då var det inte 50 timmar stream, utan det var 48 timmar stream. Det var jag, det var Martin och det var Jacko, våran kompis, som var där första dygnet på fredagen. Sen var det bara jag och Martin under lördag och söndag. Eller under lördagen, sen söndagen var det mest jag. Och när det var den här streamen, då körde man liksom 48 timmar. Jag vet inte hur man pallade klara av att göra det, vara vaken så länge. Men sen kommande år så blir det så att vi inte kör allting i sträck, utan får hjälp av grabbar som man får sova under tidens gång. Men 123 000 views, vi ska inte kolla på detta. Och när vi har kollat klart på allting får du skriva i kommentarerna vilket år som var din favorit. Kanske till och med året som inte har varit. Så nu tar vi och kör. Detta är då alltså 2015, det är FIFA 16 det här. Och det var första 48 timmar streamen. Sina FIFA Ponta, det kommer bli jävligt grymt. Det kommer bli jävligt grymt. Jag var liten där utan skänk. Kan du köpa mig FIFA points? Jag kommer inte köpa mig. Oh, Starwich! Jag skippar då Starwich! Pay to win redan då. Han är dyr, den jäveln. Vad går han för? Det här var innan Star price 64. Ranges. Nej, det var price ranges. Ja, det var det. Jävla bra, jävla bra. Den är sjuk. Ghost, Ridge, bitch, in the house. Koks i HD, 100 mässig kronor och Danne Lillén. Danne kommer in, vilken kille. Jacko! Ja, på vad här då? Schneiderlin, jag kommer ihåg det. Det händer inte lika mycket i de här som var första året, för att vi hade 60 000 points. Det var jag och Martin Jack, och de gillar inte supermycket att vara med på streamen och sånt. Det skillnad från nu när grabbarna är med, 154 liksom. Där, ah! Nej, det brukar vara för 60k! Jag hann inte! Var han 86 rated redan FIFA 16 alltså? Sjuka när det brukar alltså. Vem är det nu då? Zooma i form. Nej, okej. Nej, det är Matteo. Matteo. Och det sjuka, det här kortet är bra. Det hade varit bra nu också när det var starten. Alla korten i starten är fan bra alltså. Väl de flesta. Dyra. Dyra och bra. 15k typ. Nu är det lite senare. Oh, Starwich? Rooney? Rooney! 86 rated Rooney! Jag kommer ihåg hur mycket jag packade Rooney. Inte det här utan året innan. Det var jättemånga informs och grejer. Jävlar vad dyr han var! Shit. Eller? Han lite points hade då jämfört med jävlar, nu alltså. Bästa packen hittills. Vi har inte kvar det här kontot heller. Alltså. Jag ser det i september 2012. Vi har fan inte kvar det här kontot. Nu kör jag draftfinal. Nej, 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 vad gör jag? Vad gör jag? Jag tror det var draftfinal. Jag fuckade det där. Kolla på det här. Vad gör jag? Jag fuckar ju upp. Men fan, du passar åt helvete. Fan! Jag förlorar på det där skitmålet! Aj, aj. Hur fan? Jag sköt på min... Man ser inte ens min kamera, det är så suddigt. Så jävla brutalt. Den här streamen var också på Twitch, vet jag. Det här var Twitch. Fan. Året efter också Twitch. Sen var det YouTube något år. Jävla kul alltså. Ja, och det är ett år vi inte har stream highlights faktiskt. Det var på grund av att det var på YouTube faktiskt. Jag på 50 Morata. 9,6k sådär. Åh, inform! Nu! Zooma! Det där kommer jag ihåg. Det var den enda informen jag vill ha om. Så jävla underbart! Zooma! Jag kanske ska sänka lite grann. Zooma! Jävla underbart! Så jävla underbart! Så jävla underbart! Att det just är Zooma! Fan vad bra! Att det just är Zooma! Rakt in i laget! Jävla vad bra! Rakt in i laget. Fan vad små bilderna var då alltså.
William, så jävla bra! Åh, han hade bra kort också. Dåligt skott dock, men intressant att se de här korten så här i efterhand verkligen. Hur många till er som kollade på den här videon var med och kollade på de här streamsen? Alltså det var länge sedan. Nu kommer säkert många skriva att de var med när de inte var det, men det var fan länge sedan alltså. Jävlar, nu är det bra. Nu ligger vi bra till alltså. Donation Mange! Oh, fucking Mange, 100 fucking ass! Jag har huggit ut. 101 fucking spänn, Mange! Wow! Mange, Mange! Ja, oh, mitt under reklamen, Mange. Oh, Fernandinho! Med Mange med hemliga klubben, 101 spänn. Wow! Just hemliga klubben. Hemliga klubben. Det var ju då under reklamen de som kunde kolla, de som var subs egentligen. Oh, Modric, Modric! Modric! 87, jag tror han var bättre. Gradel, Nastasic också. Ja just det, konditionskorten tog vi fan bort i år. Nu täcker min kamera för det då, men 7-0-6 i rekord. Man kör dock mest draft i början av FIFA. Lukaku Martin, Lukaku. Jag tar gärna Lukaku FIFA 22 livestreamen. 100%, 100%. Ta gärna honom. Aj. Vad säger han? Oh, Isco, Isco Disco. Nu, det är ganska dåliga packs. Vi spolar de här. Det är bara dåliga packs egentligen. Tills det händer någonting. Här har vars pack. Forward Falcao. Han var i Chelsea. 83 rated. Fuck it! Thiago Silva. Det är bara en massa packs. Nu är det ProClubs. Min brorsa och Streams. ProClubs, ProClubs. Som var här gäst under streamen under lördagen. Och alltså Jacko. Ja, de kommande klippen här ProClubs. Martin heter alltså Jevander, för jag är Jonkan Dino 1. Det är svårt att hålla koll. Jag stod i vägen! Jacko! Här, åh, jag kommer ihåg, jag gör ett hörnmål nu. Jag gör ett hörnmål, jag styr alla. Alltså mer ProClubs i år alltså, mer ProClubs. En random spelare, vilken jävla nick! Vilken fucking nick alltså! Alltså bror! Och så är det Falkenberg, vi hade bara de tröjorna för att det var Gekos Ullared. Vi bara därför hade de tröjorna. Ah, här gör jag bort mig. Samma match. Vad är det för mål? Ett till hörna. Ola Conny. Robben! Oh. What the fuck? Jävlar vad trött jag är också! Robben! Wow! Jävlar vad trött jag är. Robben 90 rated, fan glömde jag bort. Det var baken i fucking 8 timmar! Robben! Robben! Wow. Den är bra, den där är bra alltså. 4K, det där är ju bra som fan. Nu vet jag inte vad som händer där. Nu går jag och lägger mig. Det är mitt lag där. Zlatan 89. Cahill. Walker. Courtois. Jag har streamen. Santa Maria. Draft ett lag. Santa Maria. Vad som händer? Nu är det Martin och Jacko alltså. Martin var också jätteliten. Sturridge! Sturridge! Donation Mange 50-50. Det här är då nästa dag, det här är lördag då. Viggo Stevens, just det, 1000 spänn. Han kollar på min stream nu också. Viggo donerade mest. Ja, jag vet inte om det är någonsin, jag vet inte. Han kommer göra det igen alltså. 1000 spänn från Viggo Stevens. Där är 500 spänn till. Massa donationer. Där är 200 spänn, jag tror det är ännu mer, 100 spänn. 100 spänn till, jag vet ingenting, så vi måste sen tillbaka. Här kommer Anton och Erik, de är tvillingar och sen Dogge också. Åh, det här var så länge sedan. Men vad fan? Ja, fuck. Boys. Aj, så jävla äcklig just nu alltså.
22 timmar. Ja. Ja, jag droppar 100 spänn till. Och jävlar vilken grej. Den här jag har som snurrar där uppe. Och det var Nocco sponsor redan då. Men den där. Vad hände? Sjuk. Sjuk. Just, ja, alltså om man bara kollar på det här rummet. Vi hade skrivbord och grejer här. Men här ser jag, vi hade en liten plastbytta. Det är bara panten här från 50 timmar streamen. Det är Nocco with me well. Alltså vi drack så mycket Nocco den här helgen. Jag fattar inte alltså. Jag fattar, alltså det var extrema mängder alltså. Framförallt Martin också, helt otroligt. Helt sjukt. Nu är det en massa chattare. Jag tror Suno kommer också i den här videon, tror jag. Viggo Stevens 100 spänn till. En till donation. Jag vet inte hur mycket han donerade. Den mötte jag... Ah, det var vänskapsmatch. Jag mötte Oscar Blix. Jag tänkte, vad fan. Kingsley Coman! Silver! Och nu var Anton här. Han var en jarro. Här var jag trött, alltså. Jag skulle säga Morata, va? Morata. Hur skriver jag? Morata säger jag. Morata. Och sen gör jag en YouTube-tårta också. Det här är en YouTube-tårta. Ja, det blir alltid så här. Det blir alltid så här när... När man är trött och så här, man slappar mest. Här liksom. Lite klipp jävligt länge, så fick Martin ta över den sista stunden. Och ja, här är lite klipp när Martin är själv och sen kommer jag tillbaks. Jag kan komma tillbaka om ett tag. Musik, så därför är det inget ljud med mig. Ah, just det. Martin fick jättemånga donationer. Han satt själv, jag gick in och sov en snabbis. Och jättemånga donationer för att jag ska gå in och smäcka kamera mig. Då var det en smäckkamera, man ska ha rakludder och... Bitchläpa, liksom. Som, i varje donation sa de att de skulle smackkamma mig när jag låg och sov. Så Martin valde att göra det och klippet kommer här. Och jag lovar dig, jag var totalt däckad. Det jag har ett svagt minne av, Martin, när han kom in i huset så sa han det liksom att... när han kom in, jag har ett svagt minne så här att... jag kommer smäcka, han sa liksom, jag kommer smäckkamma dig, var beredd. Och sådär. Men jag fattade ingenting. Jag var vaken och låg och sov och så här. Så jag hörde någonting så här. Och i efterhand så fattade jag att det var det han sa. Men han sa någonting. Och sen så vaknade jag av att han gjorde den här. Det här streamen var det sjukaste jag gjort. Amerikanska pannkakor där. Ja, men det var första streamen i alla fall. Viggo Stevens droppade typ 3400 spänn, 3,5 nästan och sånt där. Fick många subs. Det var första 48 timmar streamen och det var liksom det här som var startskottet på hela den här grejen. Så det var jäkligt kul. Jag märker ju att den här videon var 15 minuter lång. Den här videon som ni kollar på just nu kommer bli sjukt lång. Och nästa år är då alltså 2016. FIFA 17, det var också 48 timmar stream highlights den här gången också. Det är återigen inne i stugan, det var jag, det var Martin, jag tror att Linus var där en kompis. Jag tror att Suno var där en snabbe, sen Joel var också en annan kompis. Det var fortfarande ingen 154 eller sånt där. Men här, 163 000 views, 2400 likes. Uppskattas det jävligt kul att ni uppskattar det också. Men vi tar och kollar nu, här är 10 minuter, den är lite kortare, men vi kikar. Ja, jag började streamen utan introt. Så jag bara satt där. Och mitt skägg! Och mitt skägg! All right, nu hämtar vi pack som vanligt. Vi fick väl inget speciellt. Vi fick ganska många klick. Vi fick ganska många Monster Watch fick vi. Men det var inget speciellt. GG Frolle, topp den här hon. 50 spänn. Jag tror inte det är något speciellt. Och är det så att ni vill kolla på detta när jag inte spolar, så gå in och kolla på mina 48 timmar och sånt. Jag kan länka allting ner i beskrivningen om ni vill kolla på det där utan att jag spolar så alla packs och grejer så här. Men jag tänker det är inte så jävla kul att se varje pack så alla är inte så här superbra liksom. Nu har vi walkout där, det kommer jag ihåg FIFA 17. En walkout. Men det här, jag vet inte. Alla bara... Är det Suarez igen? Suarez. Nej, Godin. Fuck you, Godin! Fuck! Han var i Atletico. Fan, vad jävla mitt ben.
Suarez var 90-rated då tror jag. Skynda dig. Fort dra final. Ja, just det. Martin tar alltid straffar. Martin tar alltid straffar. Han tar alltid straffar. Det här är kul. Rakt final i straffar. Varför tog han den inte för? Han tar den med fötter. Vilken jävla hörlur jag har. Aj, aj. Martin ligger under. Det här är de gamla straffarna också. Okej, okay, nu är det lika. Det är jättenervös. Jag vet redan hur det kommer gå det här. Alan Shearer. Så jävla bra. Nej. Gud vad straffarna var konstiga då alltså. Det är fortsatt lika. Nej, men vafan. Jag för mig att Martin har kommit övertaget men ändå fuckat upp det. Har jag för mig. Jag tror han räddar nu. Nej! Vad gör han? Den där ska målvakten ha. Den där ska han ha. Straff. Nu kommer Martin ta den här. Han kommer ta Mosacci och straff. Ja. Och sätter han nu så vinner han. Sätter nu. Company. Så bränner han den. Kom igen nu, sätt dig nu för fan. Det här är en sjuka strafflängd någonsin. Martin har chans att avgöra två gånger. Han har chans att avgöra två gånger. Och så målvakten nu då, Loris. Förlora den. Vad gör du? Kolla här. Nu är Joel här. Han kan ingenting om fotboll eller FIFA. Jag har fett ont. Fett ont. Vi tar det här. Men kolla inte. Nej. Det är trappen. Den där tar vi. Här, nu får vi se vad vi gör. Ja, ska vi beställa. Messi! Det är Maria, ni fattar! Det är Messi! Okej, Sippe! Det är jättemånga Wars Watch, men ingen var bra, typ. I'm form! Ja, nu var Anton där, ja. Så tror jag Linus kommer komma dit sen också. Det där kortet var bra, men han blev aldrig uppgraderad. Han var hypad, men han kostade inte så mycket. Stones. Återigen Monster Watch. Oh my god! Vad är det? Vad är det? Mkhitaryan Linus, vad fan han för frilla där alltså. Walkout! Hey! Grushovic! Oj! Iniesta. De Gea. Jordi Alba. Vilket det här är sista dygnet då, tror jag. 4 timmar kvar. Jag fan, det är bra packlag här. Jag satt helt själv just nu. Nej, Linus var där också. Svintrött. Men det här var det slutet av streamen. 87 rated. Vem är här då? Kom igen. Ey, Messi. Är det Messi? Det är Messi! Nej! Nu hade det varit Messi kanske, eller? Nej, Messi är nog center forward. Sané är bra där. Walkout, vem är det? Det här var Alaba. Jag hade för mig att jag fick det också. Alaba. Här var en dyr också. Alaba. Vänsterback. Fan, jag, ganska snabb va? Fan vad fint alltså. Fan vad bra packat. Står det någonting? Nej. Tack. Där var det. Wow! Det där är den streamen. Det var alltså 2016. Andra året. Det var sjukt lyckat. Det blir alltid större och större för varje år och sådär. Nej, så riktigt lyckat. Så nästa år var 2017, det var alltså FIFA 18, ett spel jag tyckte om så jättemycket. Men då det här var också på Twitch och då hoppade vi över till YouTube om jag minns rätt. Och det gjorde att jag hade problem med YouTube för att jag visste inte att om en livestream var längre än 24 timmar så kan man inte ladda ner den. Och de här streamsen var ju längre än 24 timmar. Eller längre än 10 timmar så kan man inte ladda ner den. De här var ju längre än 10 timmar.
Så jag kunde inte ladda ner alla klipp, jag kunde inte kolla på dem heller. Så det enda vi har därifrån är när Ludse kom på besök. Han gjorde en vlogg när jag då rakade av mig håret och allt sånt där. Så vi kan kolla en stund på den i alla fall. Jag vet faktiskt inte hur den här videon är, men de är på väg till Västerås i alla fall. Vi ska kolla nu. Jag tror han till och med tog taxi. Nu ska vi se här. Min bror. Här. Ja, ser han. Han kunde den ju. Klart. Jag vet inte vad det är för content i den här. Det här var alltså den tredje 50 timmars streamen. Eller det var första 50 timmars streamen. Det var den tredje jubileumsstreamen. Vad var det? Ja, själv då. Jag vill då på fan. Kalla sig den. Tjena mannen. Häll min bror. Gud. Åh, det var griset då. Nu har vi matta och grejer. Det är bra, följ då. Ja, kom hit med dig. Hur går det? Ja, knegen på. Mapadax, Suno. Tjena. Jag kommer inte ihåg så jättemycket från det här året faktiskt. Det kan ju vara på grund av att man inte har en highlight stream. Tjena, det är bra. Det är bra, tack. Följ då. Jo då. Oscar. Oscar. Vad säger du? Vad brukar du säga? Senaste tiden. Stämmer. Stämmer. Korrekt. Stämmer. Kuben och Kattin min favorit. Så jävla god. Kuben var där också. Så berätta för vloggen, Olle. Nej. Det tror jag. Två lira. Så är det. Ska vi se om jag fortfarande kan lira. Noseback. Nej. Och ska vi nu filma? Ja. Nej. Ja, nu spolar jag jättemycket här, men det är ganska ointressant. Var det nu jag snaggade håret för att jag och Frolle kom överens om ett like-mål och så nådde det like-mål? Jag tror det. Fin killen. Ja, det händer inte så jättemycket här alltså. Därför jag spolade så mycket. Ja, där var det klart. Inte så jättemycket från det året. Det var ett lyckat år. Jag tycker inte att någon stream som har... Alltså, alla har varit lyckande. Och så där. Men det var alltså första året 154 var där. Martin var inte där lika mycket som han brukar kunna vara. Ludse kom på besök så där också. Så det är synd att vi inte har highlights därifrån. För det har varit kul att se tillbaka på så där liksom. Men nu börjar vi få närma oss mot de lite större senare åren. FIFA 19 här. 291 000 live views. Eller visningar. Det här var också på YouTube. Men nu så lyckades jag spara ner allting. Året efter det var på Twitch. Och det här var också på Twitch. Men just det här året var på YouTube. Och nu ska vi kolla. Jag tror inte vi kommer spola så jättemycket den här. Men vi kollar nu. Jag har ingen vatten kvar heller, det är lite jobbigt. Här var det Nocco, det var EA och så var det... sponsor, var det Hemmakväll som var sponsor? Jag tror det. Oj! Vilkommen! Kakan var där. Otroligt, hoppas alla mår bra. 50 timmar stream. Vi har timer upp i hörnet. 2 dagar och 1 timme och 52 minuter. Eller 2 dagar. Jag vet inte när vi... Jag satt och funderade när vi kollade på det här. Hur det såg ut uppifrån. Här. Förra året, de senaste åren har jag kört med mitt skrivbord där. Att streamen är därifrån. Man kanske ska köra så här igen. Det är ganska nice ändå, vi får se. All right, nu är det pack som vanligt. Alltid pack. Way to go var sponsor, Way to go maskiner. Kolla, jag ska sätta mig lite skönare här bara. Just det! Och det som var kul här, det var Martin som öppnade typ, det här var typ bland de första packsen på hela streamen. Men man får ju tillgång till FIFA innan, när man har förhandsbokat. Vilket vi hade gjort då. Martin hade fått Neymar på sitt ena konto samma vecka. Det är helt otroligt. Helt sjukt. Här, det är mycket packlack i den här. Det här är den streamen som har haft mest packlack i den här. 100%. 92 rated var han då också. Vi har inte öppnat för någonting typ. Det där är för 2000 FIFA points. Nej men vad i... Hur känns det att vara? Andra gången du packar Neymar. Helt sjukt. Jag vet att du kommer driva. Du litar på mig. Jag vet att du inte kommer bli något. 61 000 följer du också. Det här är inget. Nej, det är åkast.
Mosa! Vem är det? Mosa! Jag sa ju det att det var bra. Jag sa ju det att det var bra. Alla som kollar på streamen kommer in i... Walk out! Kom igen då! Kom igen! Aj! Frankrike, Pogba! Gris! Det där var också bra alltså. Det där var också bra. Det där var bra. Vi hade packlack det där året alltså. Otroligt! Kunde inte vara Pogba eller Mané? Eller tänk så här Mbappé där alltså. Ja, Mbappé hade varit sjuk. Ja, men vart walk out sen? Ja, men gör något då! Delali, nej. Walker! Oh. 80k, ja, nu kanske 60k. 100k. Walker! 100k. Nu är The Wants to Watch släppta i PAX. Det är det vi sitter och kollar på. Jag är med i de 4,5%. Jag tror... Att det var första året du körde Wants to Watch, tror jag. Ronaldo. Chiellini. Chiellini, tänk om det är Chiellini. Bonucci. Ronaldo. Nu kommer någonting. Ja. Rated. Nu är det 2-1 pack, kolla nu. Jag tror det var Richarlison också. I samma pack. Det är sjukt. I ett 7- och 5k pack. Det är det vi sitter och öppnar. Han är väldigt fokuserad. Otroligt. Det var jag som packade den också. Nu. De kostade ingenting. Ingenting, inte någon av dem. Det är mindre än 1% och bara en i ett pack. Vad? Det var det här året det var check record breaker, tror jag. Ni alla vet där. Draft omgång 1 alltså. Återigen draft. Vi har knappt varit live nu alltså. Det var så jävla löst. Jag säger det, det är ingen som kan lägga. Den går över. Fick jag jävla straffa den med den jävla pilen. Nej, den hade gått in. Du ska säga att jag ska lägga. Han får missa nu. Åh! Gada! Är det lika? Gud, du tuttjar. Aj. Ossi är bort shame. Det var inte ens hård ju. Och så åkte han ur. Nej, ah. Det här är första omgången också. Det måste han rädda. Gör han det? Jag har inte sett det. Eller jag har sett det, men jag kommer inte ihåg det. Fokus på den här. Nej. Wanyama, han är sämst. Vänster nere. Vad är det för straffläggning? Jag måste med nu. Fokus nu. Ja! Nu är det många frågor här, men vilken straffning var bäst? Var det Martins i finalen eller Ossars här första omgången? Nej, det gör man. Nu då. Kom igen. Nu måste han rädda. Nej! Ingen vill vinna utav de två. Nu, räddar han så vinner han. Robertson. Ja! Och så däven. Och där är matchen över. 2-1. Där var match nummer 2. Där var jag match nummer 3. Och nu borde det vara finalen då. Om bara några sekunder så sker det. Ja. Jag vet inte vem som spelade. Nej, det var nog Mappe som spelade där. Oj, vi vann allt. Kommer få skit nu eller? Det här har jag också berättigat. Oj. Jag
Jag är med. Jag är med berättigad. Släpp. Nej. Otroligt. Jag är berättigad. Du har vunnit första matchen åt dig. Oh, walkout. Ah, där gjorde de bort sig på databasen. Baski brodd. På databasen. Aj. Det här är då det här är lördag morgon. Jag och Martin var helt själva. Lördag morgon. Vi spelar svårt där tillsammans och vinna. Vi spelar två stycken och vi vinner draftfinalen alltså. Let's go. Kan vi få lite hype i chatten allihopa? Två stycken 25 kopack och ett. Och det var så dåliga pax. Men första och enda gången jag packat en ikon under 50 timmar streamen. Det här var i 7,5 kopack, jag och Martin. 7,5 kopack. Vad är det för någonting? Det var i... Oj, ikon! Nej, det är Lehmann! Men det är ikon! Det var... Det var Prime Lehmann. Men kolla! Martin slog mig fan hårt där alltså. Kolla bara på Martin där uppe i högra hörnet. Nej, det är Lehmann! Men det är ikon! Och det är 90, det är Prime! Det här är en av mina favoritstreams alltså det här året. Första igår, vi vann 19. Vi vann draften. Let's go! Det var värt att köra draften. Det var så värt att köra draften. Det var så värt att draften. Nu kommer jag... Ja, just det. Pärklagen fortsätter. Nu är OS där också. Pärklagen fortsätter. Ja, Kroos var inte så långsam då. 67. Det här är Pro Clubs. Pro Clubs. Måste bli mer Pro Clubs i år. Alexander Karlsson. Han heter Johan Karlsson och jag sa Alexander. Vilket jävla mål! Hattrick! En fucking hattrick utav Karlsson! Ja! Samma jubel varje gång! Varenda gång! Let's go! Alltså 50 timmars rymd är så jävla kul alltså. Det är bara en massa mål på Pro Clubs. Bara en massa mål. Det enda ser du. Just det, OS-mål nu. Det här är OS-mål. Och så målgesten. Anto gör många mål. Om vi spolar vidare utöver lite Pro Clubs. Ja just det, och här. Ossis lilla, kan man kalla det dikt? Nej. Eller sång som man säger. Kul. Är Oskar deprimerad? Ja, det är... Lite. Lyssna. Slipper göra 50 timmar. Sälj allt som man inte vill egentligen. Sitter där och skrattar för att han vet att det är sant. Kolla ner i bordet. Är det något mer? Och så fick jag en swish. Och så fick jag en swish. Så slipper jag gå i kol.
Alltså, jag vet inte hur länge han håller på. Herregud. Jag ska kolla det. Nu, jag och OS här. Och så en liten facecam på oss. Det här är bra. Det här är bra, Victor. Fransk spelare. Ja. Nej! Moppe! Så den här streamen, Neymar, Lehmann, Griezmann, Mbappé. Alltså, det är så bra pack. Du skojar med mig! Vad är detta? Högerytter. Ja, det är så bra pack. Jag hade köpt några också. Jag ska ha ett en Mbappé. Snabbare än kvickt så är det ju liksom. Frolle, morgonpassen. Det här är alltså sista dagen. Det här är söndag det här då. Boom! Oh! Alltså Frolle gör snygga mål alltså. Oh damn! Discord pack Valka. Nästa Valka alltid Discord. Ja. Det är Discord. Oh, det är check. Det är check. Det blir Discord. Okej då. Och hej då. Oj! What's the word? Aj, Gollo vinner eller va? Nej, oj. Oj! Två timmar kvar här alltså. Modric. Perisic vann walkout. What the heck, right? Jaha. Oj, det är lite huggigt tror jag. Och där är streamen klar. Det där är alltså mitt lag, det där Rivaldo, Makelele. Åh, ganska dåligt lag eller? Dan. Ja, där har vi den alltså. Så det där var då alltså det fjärde året blir det. Nej. 15, 16, 17, 18. Jo, det är fjärde året. Okej, fjärde året. 154 var där också. FIFA 20 då. Den har 200 000 visningar i den här videon. Och nu har vi gått tillbaka till Twitch. Tillbaka till Twitch. Och varför jag lägger fram det? För att det blir annan interaktion med chatten och lite sådana där saker också. Liksom. Och här har man också streamat lite mer och sådär. Men här är vi då Estrella hemma kväll som sponsorer. Stora feta giveaways. Vi får se om de kanske blir det i år. Det vet inte jag. Men vi tar och kör. Välkommen till highlight-videon för FIFA 20. Här. Glömt någonting, förlåt. Men som sagt, skriv vilken era favorit är. Och videon är lång. Videon är lång som vi håller på med just nu. Ja, då. Nu ska vi se. Rasmus Bengtsson droppar 100 spänn också och skriver ingenting. Johannes droppar 500 spänn då. Just det. Yes! Nu walkar. Kom igen, kom igen, kom igen. Fan, Adrian, vad heter det? Jag tror inte att vi hade så bra packlag det här året heller. Nej, det vet jag inte, 30 kanske. Ja. Tror jag inte. Nadine är mina bästa. Två CDM. Ja, vi måste packa något nice, Oscar. Mm. Oj. Nej! Nu kommer stället. Sanchez. Sanchez. Det är också så här bra. Typ. Som sagt, vill ni se mer bara packsen och grejer så får ni ta och kolla på den själva. Nu råkade jag ha fel kamera. Jag fick Koulibaly. Men nu hade OS kommit här. Ossi kom. Och alla hade kommit. Där kom Mappe Olle. Här. De testar olika chipsorter och grejer. Det är nice Estrella här. Ni ska se, den kommer in lite grann här. Ni wants to watch igen här då. Wants to watch! Va? Vem är det här? Vem är det här? Det är inte Barella va? Nej. Ah, hur det var Barella? Barella och ingen son. Barella. Ja, Mappe. Åh, oh, det är walkout. Det är walkout. Ah! Vänta, vänta. Ah! Vänta, vänta. Kolla nu. Kolla när vi missar en ikon. Black. Missar en annan. Ah! Pulisic. What's the watch? Ingen walk. Wan-Bissaka. Vem är detta? Wan-Bissaka. Wow. Den var bra. Kom igen. Och jag har OS nu då. Casillas. Ikon! Hagi. Hagi, det är Belgien. Pax igen här. Nu är det dags. Det är offside. Pro clubs, pro clubs, pro clubs. Kom igen.
Atleten Ossi. Åh, vilken boll. Åh, vilket spel. Vilket jävla spel. Jag spelar vi in. Nu då. Ni ser att jag många. Oj. Snälla Håkan. Ja då, kom igen. Åh, Royce hade varit jättedyr. Müller. Hur, aj, 86 rated. Undrar hur länge han har varit 86 rated, Müller. Åh, det är en mapp av Rolle. Jag mår! Nej! Fan, vad är det för jävla sekvens? Vem var det? Var det Frolle? Ja. Jag säger det, Frolle som gör mål. Frolle gör snygga mål. Är det Kanté? Nej. Jo. Kanté! Ja! Det där var bäst på hela streamen, tror jag. Eller bäst på hela dagen i alla fall. Jag tror det är bäst på hela streamen. Det var den. Oj, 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 oj. Back to back. Ja, det var det back to back? Amen. Busket. Ja, men det är ändå bra. Det är ändå bra. Back to back 89 ratare. Back to back. 8000 följare. Lite pro clubs. Inget speciellt. Det här kör de. Just det, de ska kasta godis här då. Och det där sättet. Den som vann skulle få 12000 FIFA points. Och sådär. Man ser inte jättemycket för en liten godis bara. Alla sektioner. Okej, nu ska jag sluta spola ni som tycker det är drygt. Jag vet att många tycker det är drygt. Parejo. Vi ska dra en turnering. Vinnaren för turneringen vinner 12000 FIFA points som man ska öppna på streamen. Topp 4 går alltså vidare. Frolle toppar. Jag tvåa, Frolle har samma poäng. Ossi trea, Suno leder in. Jävlar vad lite mål är ju det. Final, Ossi Frolle. Jag hoppas för att ni vill jag ska vinna 2 för Pontus Frostvik. Nej, det här var på YouTube, inte Twitch. Kommer jag på henne. Det här var på YouTube. Ossi 1-0. Hype i chatten. 1-0! Jag minns inte vem som vinner. Jävlar vad jag gillar Neuer nu. Han var sämst mot Olle, men Ossi, jag har alltid svårt att möta Ossi på FIFA alltså. För Olles mål. 1-1, förlängning. Oh! Oj, oj, oj. Gissa hur. Då hade vi Nej, vad flax. Nej, vad tur. Det här är matchen med 2 år sedan var första matchen alltså. Passar det exakt på musiken också. Missar vi han homo? är det oss som vinner? Ja, jag tror det är oss som vinner. 2-0. 2-1. Det är jämnt nu. Eller det kanske är Frolle som vinner. Nej, det är oss som vinner. Frolle nu. Ossi vann. 2-0 i matcher. Han vinner igen. Och där är alltså Ossis pax då, med den 12,4 pointsen. Nej. Åh, nu är man trött. 14 timmar kvar här alltså. Är det De Jong den här? Jag får tillbaka. Jag tror att De Jong den här är jättebra. Ja. De Jong! Ja, mitt andra pass!
Det där var på mitt konto då. Ossi fick ingenting på sina points. Vad fan var det för pack? 7,5k. Har du base på 30? Kolla här, kolla här. Vampisaka. Jag kan det här. Jag kan det här hörni, jag kan det här. Vampisaka alltså. Jag tror de är ganska uppgraderade det här året. Kanske fel. Challenge nu Frolle och Martin. De ska sätta in som vi ser och spela dem. Det var lite svårt. Vad gör han för någonting? Han är sjuk. Han är... Ja, det var inte så superkul att kolla på det. Sen är det till challenge efter det också. Det här ska man karva potatis. Det är också svårt att kolla tillbaka nu efterhand för att, när man håller på att göra allt sånt där. Det var OS. Vi ser. Det är ben och det är allt. Det ser ut som en Pokémon eller någonting. Och OS, solklar vinnare. Oh. Jag, solklar sist. Olle. Kom igen nu då. Det var 5K. Ja, du skippar den. Det var 5K-pack. Gabriel Jesus i 5K-pack. Åh, min röst börjar gå sådär. Här, nu. De kör blind FIFA. De ser inte vad de gör. Jag flyttar mig, eller hur? Det stod lite till höger med Frolle låren exakt i mitten. Ah. Och han tar den! Va? Va? Han flyttar sig och han tar den! Ja, vi ser. Martin sätter den! Har du mål? Nej! Ja, Frolle stod rätt och han hoppar i slutet. Nej! Vad är det för skit? Jag vill testa på Martin. Det var det sista. Nu ska du dra. Nu får jag något bra här. Kolla nu. Ja. Ah. Är det Håkan? Det är walkout. Pjol. Nu var jag, Martin och Anton som var kvar. Det här kommer funka någon gång. Vi öppnar jättemycket packs. 20 minuter kvar alltså. Åh, jag trodde det var Messi. Jag trodde det här är bra. Jag trodde det var Messi. Jag såg Högrytter och Barca. Det här är jättebra. Det är jättebra. Jag trodde det var Torgan. Torgan har såg bättre än Eden, han är en snake. Wow! Mitt vrål varje gång. Nästa pack säger fiskbulle. Fiskbulle, kom igen då. Fiskbulle. Ja, nej. Men det funkar. Ronaldo! Allan. Vad ser du på 20 spänn? Jäklar, vilken hype! Åh! Nöjer! Dalle! Kolla! Åh! Fuso! Kom igen då! Åh! Vad vi håller på här i slutet alltså. Tack till både... Där är vi klara. Vi körde lite mer. 748 subs fick jag på YouTube där alltså. Det där var då, det här har vi Eriko, FIFA 20 alltså. Och det var sista YouTube livestreamen, för den första Twitch streamen var förra året, 158 000 visningar och sånt där. Det var också nu man hade infört, man öppnar andras packs, alltså tittares packs och sånt där. Och det är det vi ska ta och kolla på nu, den sista videon i den här långa videon. Jag hoppas det tycker det är kul i alla fall, så tar vi och kör här då, 50 timmar stream highlights. Magiska sponsorer, Candy King, Monster och Astro, maskiner. Vi hade som sagt ingen bra packlet det här året heller. Ingen bra packlet detta året. Det här är fan så det kan bli att jag skippar lite packs och sånt där. För det var inte bra. Eller Jimenez, han borde vara dyr. Aj, hans pace. Hade inte han mycket mer för det? Lite mer kvalitet på de här streamsen nu. Wow. Än nu var i början. Olle trodde det var Derglish. Inte. Den är ruggig. Den är bra. Den droppar man. Det är bäst. Ni tänkte ändå på Kenny Derglish. Nej, ah, men det var ingen ikon. Det blev inget. 7-2. Ja, det är faktiskt. Det gjorde han bort sig. Han var delaktig. 100% bäst paket idag. Oh, Walker! Kom igen! Det är ikon, då får vi subs samtidigt. Jag vet inte vem det här är. Walker. Hej Trent. Trent och Robertson. Har vi här då? Neto. Oj. Det
Det känns inte som det. Nej. Vi sitter här och ska köra. Nej, det... Nej. Säg att det är så. Ja, det är så. Det är när de har att man kan ändra på micken och sådär också. Ska vi göra det? Du kan ändra hur mycket som helst på micken här. Kan vi ändra, vi kan bli där över den finkel. Jag vet inte hur den låter alls, men finkel. Nu kollar vi vidare. Han var kul som fan förut alltså. Pro claps, alltid pro claps. Oh. Aj, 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 aj. Chippen! Oh! Oh, va? Oh, se, nej, det var inte oss i mål. Hallå, Abbe! Abbe, ska vi dra och spela snart, eller? Jag ska få nya FIFA shit nu. Jag har 4600 FIFA-balls mamma. Oh. Och så, jag såg han, han gick ifrån. Jag ska lära mig den här gegedansen. För att... Den gör han! Han gör... Har du sett hans andra kanal med massa ultimativ videos där han bara pratar inte om musik och jättetråkiga videos? Johan Givander 1. Kan vi inte byta... Jaha. Räddning! Jävla taktik, asså. Kolla här nu. Ser ni hur mycket det är? Den där streamen var kul som fan, alltså. Alltså, jag kastar den så. Kommer det ramla ut godis eller kommer det vara kvar? Kan ni fysik nu? Jag får se här nu. Vad tror du, Johan? Jag tror det stannar kvar. Det kommer stanna! Det blir godisregn! Johan, är du med? Det är ju inte lite godis. Nej, du får plocka upp det där sen. Är du med? Du får plocka upp det där sen. Är ni med nu, streamen? Oj, är du med, Johan? Ja. Ska du kasta på mig? Nej. Nej. Jag ska ta emot det. Ja, kör. Balubas! Och Balubas också. Påsen gick sönder också. Yeah baby. Hasse. Hasse. Yeah baby. Yeah baby. Hazard. Jag tänkte säga, varför vi bara bra på sina konton? Men det är 100. Yeah, I'm digging up a grave. Yeah, I'm trying to. Jag vill ha mer autotune. Nu blir det Ozzy. Det var Lil Wayne. Yeah baby. Det låter bra nu. I have these lucid dreams where I can't move a thing, thinking of you in my bed. She told me put my heart in a bag. Ain't nobody gets hurt. Now I'm running from the love. I'm not fast, so I'm making it in. Now I'm digging up. Han hör ju sig själv i hörlurarna. Det är jättekul det där. Men jag och OS hör ju ingenting hur han låter och sånt där. Så det är därför vi bara sitter när han bara är sådär. Hejdå. Nog. Draft, jag och Olle. Målvakten tar med handen här. Det är hans. Kolla. Målvakten tar bollen med handen. Nej. Han är, jag tog den utanför. Eller? Ja. Han var utanför straffområdet. Ja. Walkout. Walkout i alla fall. Det är alltid något. Här öppnar vi pack till en tittare. Men ändå! Va? Va? Det är inte vårt konto dock. Vem? Jag vet inte. Nej, nu är Frolle själv också. Det här är på lördagen då. Springa in med bollen i mål. Nej! Oh! Nej, han var inte själv. Okej, Olle var där. Frolles mål. Frolles mål. Jag säger det här, det är bara så snygga mål. Skorpionar in den liksom. Skorpionen. Helt otroligt. Helt otroligt. Det är ju då en utav Candy King, spin the wheel.
så mycket. Det här är för dig. In med honom. Goretzka, 40K. Sissoko, han var... Han var... Han kom. Jävla sjukt! Rasse! Mbappé! Kom till! Ja! Mitt konto, det bästa vi fick den här streamen. Ja, mittback Ramos. Ramos! Ramos. Oh! Boom, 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 boom! Såja! Fan vad bra! Vad är det med Sune idag? Vamos Ramos! Nej, det var cringe. Det blir ingenting. Dalle, mamma, Sara. Ja, just det. Det var tävling då för Kenny King. Alla mötte alla mot varandra sådär. Byggde huggstorn på kort tid. Martin mot mappen. 5 sekunder. Han safear ju mappen. Hoppas att ett torn håller. 9 sekunder. 10. 12. 13. Rör inte, jag har inte... Slut! Oh! Vad är det? Är det 2 mer? Mappe! Vad nu då? Jag och Ossi. Det här var sent. Det här var sent på lördag natten. Här var vi svintrötta. Ja! Oj! Kai! Oj! Kai, hej! Kai Havertz, tack. Tack för den. Tack för kaffe. Tack för den. Du fortsätter kasta popcorn på mig. Wow, det här är den bästa efterkampen. Jävlar vad dyr han var. Jävlar vad dyr. Ja, med sin form. Vad gör han? Sunny är också. Walkout. Nu är det Anton, jag tror han öppnat in tittare. Oh, vänta, det här är fan ikon. Nej, jo. Det är fan ikon. Oh my... Oh my fucking... Nej, nej, nej. Nej, nej. Ja, det är ingen... What the... What the... Vad? Rod! Banu, ban! Du ser fina. Nej. Här är... Walk out, let's go! Ja, det var mitt konto, fan. Oh my god, nej, nej, nej. Det var mitt konto. Han var dock inte... Kanté var dyrare än Ove Mars. Så det var, jag har fått ikon 2 gånger. Det var fan förra året också, ja. Andra ikoner för streamen. Älg nu. Vad läsk. Man är bara för 8 timmar. Ja, det var det. Sista streamen där också. Jag ber jättemycket om ursäkt. Jag spolar ganska mycket, men det är ganska mycket pack. Så det blir lite tråkigt när man kollar länge och sådär också. Men det där var då alltså... FIFA 21, 50 timmar livestream 2020, det var alltså det 6:e året. Nu i år, 1 oktober, blir alltså 7:e året i rad som vi kör en jubileumsstream. Och det kommer vara FIFA 22. Jag är otroligt taggad. Hoppas ni också är lika taggade som jag är. Just nu håller på att jaga sponsorer för att fixa lite mer FIFA points till streamen och så en massa giveaways till er. Så vi hoppas att det blir bra. Men jag hoppas att ni kommer kolla på den streamen, att ni är lika taggade som mig. Skriv i kommentarerna vilket år som var er favorit. Min var nog, om det var 2018, FIFA 19 alltså, var nog min favorit. Framförallt packlagen var så otroligt bra liksom. Men det är dagens video. Tack så jättemycket för att du kollade på den. Så syns vi i nästa. Ni maskiner, ni får så bra. Så hörs vi sen. Hejdå!